Hej och välkommen tillbaka till en helt ny video med mig, Svensk Drama. Jag är sjukt glad att ha er här. Är ni nya på kanalen så glöm inte att prenumerera. Så släng vi oss rätt in i nyheterna. Våran allra första nyhet kommer ifrån Joakim Lundell, alltså våran Jockeyboy här på YouTube. Ja, det är faktiskt så att Joakim Lundell och Daniel hade en tävling på YouTube och det var då Daniel förlorade och det var då Jockeyboy skulle färga av honom till att bli en schimpans. Svart spray, svart spray, svart spray, svart spray. Ja, men vad fan, vad ska ni göra? Svart spray. Nej, gultann nu. Nej, gultann då. Ja, och det var då han färgade han helt svart. Och det var då väldigt många YouTubers och människor tolkade som att han gjorde en slags blackface. Där man färgar av en vit människa till att försöka efterlikna en svart person helt enkelt. Och det var då en väldigt, väldigt stor YouTuber tog upp det här i sin livestream. Vilket är Ben Mitkus som säger så här i sin livestream om Joakim och Daniel situationen. Okej, vill ni höra? Jag ska berätta dem. Vad jag tycker, så får ni avgöra, okej? Så här ligger det till. Han ska göra Daniel till en apa, okej? Och då, det enda han gör det är att måla Daniel svart, okej? Jag förstår om man skulle kanske lägga en apdräkt eller en svans eller någonting. Men det enda han gjorde det var att han gjorde han svart. Och det finns folk som är liksom svarta. Eller vad ska man säga, det är vanligt liksom i samhället. Och det var det enda. Han var svart och plötsligt så var han en apa i Jokes ögon. Och då om du säger då att du inte är rasist för att du känner dem här eller min kompis är härifrån och sånt. Det, alltså jag menar, då måste du fan läsa på eller typ alltså söka hjälp. No offense. Men att kalla en svart person för apa, då är du rasist. Efter all den här kritiken mot Joakim Lundell och Daniel så går Jockeyboy ut på Snapchat och säger det här. Nu har det ju självklart kommit något rasistsnack om våra nya video för det är självklart Sverige vi lever i. Och det här är det löjligaste jag nog någonsin har hört, att vi skulle ha sprayat Daniel till blackhead. Och att vi skulle vara rasister, jag och Jonna. Alltså på riktigt, vårt bolag består av 3 utländska personer förutom mig och Jonna. Daniel, Alexandra och Jerre. Och kollar man på dem vi umgås med, vi har Daniel Riley, vi har Vlad, vi har grannen Alex. Alltså i stort sett alla som rör sig kring oss har utländsk bakgrund. Min senaste låt gjorde jag ihop med Lacey. Alltså är ni på riktigt eller? Och för er då som tänkte, varför sprayar ni honom svart? Helt svart. Jo, vi hade en röd färg men den fäste inte på ansiktet och jag kan ta fram de klippen sen för det finns på råmaterialet när vi försökte spraya honom men det klippte vi bort eftersom det inte gav någon effekt. Så tanken var ju att han skulle vara röd i ansiktet och sen på rumpan och på händerna så att vi skulle göra en kul grej utav det. Men självklart bor vi i Sverige och där tar ju alla illa vid sig och mestadels svenskar. Och har någon tagit illa upp så ber vi självklart om ursäkt. Men det är just att det är så svårt att ta seriöst när det kommer rasistsnacket att vi skulle vara rasister. För det vet alla att vi absolut inte är. Det är en annan sak att säga att det kanske var lite klumpigt sagt, att det kan misstolkas. Absolut, då kan man be om ursäkt om det. Men resterande grejer, det är bara sjukt. För ni söker bara ett drev dessa personer. Och att få igång en hatkampanj och få kasta skit för att ni ska glömma lite ur ert eget miserabla liv där ni förmodligen inte sköter så jättebra eftersom ni har full koll på andras liv. Men i alla fall, jag ber om ursäkt till de er som på riktigt har tagit illa vid sig. Inte bara er som vill bara skapa hat och drama på internet så att det händer någonting. Er ber jag om ursäkt till, om ni tar åt er. Men jag hoppas och tror, eller jag vet att ni vet att vi är inga rasister. För vi skulle inte umgås med människor i stort sett dygnet runt utav utländska härkomst i sådana fall. Ha en bra dag. Men nu har inte jag tid med det här längre. Jerre har redan varit snabb och skicka klippet här. Så nu ska vi kolla vad som hände egentligen. Kör vi lite rött också för att få lite schimpansfärg. Tanken var ju att göra en rolig grej och göra honom så lik som möjligt, men tyvärr så fäste inte den färgen och det fanns inga apdräkter här i butikerna i Norrköping. Så då gjorde vi en snabb lösning för att kunna göra en rolig grej. Ja, men självklart. Ja. Rasistsnacket hela tiden och det är alltid svenskar. Varenda gång så är det alltid svenskar. Och om du inte inser det att det är rasistiskt och håller på att försvara det, då är du fan ännu mer rasist. Alltså, då är du ju helt hjärndöd.
Jag har fått en del som skriver att jag ska förklara mig och ta åt mig av kritiken istället för att gå in i ett försvarsläge. Men det är ganska svårt när människor är som de är. Och sen sitter han och håller på att försvara sig själv. Och säger, oj, ni kommenterar så här på min begravningsbild. Det är ju den senaste bilden på Instagram. Alltså hade det varit en annan bild så hade folk kommenterat på den. Alltså jag förstår ni, det är liksom den bilden man går in och kommenterar på. Alltså gått in på den här bilden, på min mormors begravning och kommenterat massa skit på den. Ni säger åt mig att lära mig respekt. Visa samma respekt tillbaka då, min mormor har väl ingenting med det här att göra. Och dra in henne i det här, eller att ens kommentera på den här bilden. Det är liksom så det funkar. Sen fattar jag att det finns någon idiot som säkert kommenterar något grövre. Så är det alltid. När jag har fått hat så är det alltid någon som kommenterar också något grövre. Men det är ju inte så, alla så att alla gör det. Då han highlighter den och tar på sig en offerkofta. Ni kan ju inte framföra kritik och lära mig hur jag ska leva när ni inte följer det själva. Det är där som blir så fel. Och det är därför de flesta YouTubers går in i försvarsläge. För ni lever inte som ni lär. Ni vet inte vad respekt är själva. Ni kan inte säga att jag ska visa respekt när ni visar noll respekt. Alltså på riktigt. Fan, det är inte mitt fel. Nej, det är ni som ska be om ursäkt till mig. Alltså det är så fel alltihopa. Och att... Nu låter jag kanske hatisk hela tiden. Jag tycker bara att så som stor som han är, 750 000 följare på YouTube, då tycker jag fan man har mer ansvar. Innan vi fortsätter med nästa nyhet vill jag bara säga att jag är sjukt aktiv på min Snapchat. Så följer ni inte min Snapchat får ni jättegärna scanna min Snapchat-kod här på skärmen just nu. Eller adda mig genom att bara skriva in mitt namn som är Svensk Drama utan ett mellanslag. Tack så mycket. Vi rullar vidare med en ny nyhet om våran favorittalang deltagare, alltså Osman, min fucking broder, 6 år gammal och går med på den här tävlingen. Sjukt jävla stolt blir jag, alltså jag känner inte ens grabben, men jag är så jävla glad för hans skull att det har gått så här jävla bra. Jag tror han kom 2 eller 3 på talangtävlingen. Den här grabben har i alla fall släppt en låt på en sida som heter East FM, en YouTube-sida då. Jag kommer släppa en liten klick av videon och ni får lyssna och ni får jättegärna gå in på hans låt. Videon har över 268 000 visningar, vilket är sjukt roligt. Och jag vill bara säga så här: Osman, ser du på den här videon, alltså bara kötta på mannen, du kommer komma sjukt långt. Så rulla klippet. Ja, de vill veta vem vi är. Så innan vi fortsätter med nästa nyhet vill jag bara säga att jag är live varje dag 19.00, alltså klockan 7 på YouTube. Så jag kommer köra lite livestreams, kommer köra lite Fortnite och prata med er, raids kanske och sånt där bland annat. Så ni får jättegärna aktivera den här ringklockan bredvid prenumerationsknappen för att inte missa när jag går live. Vi går vidare till våran allra sista nyhet som kommer handla om en person som blir så mobbad i skolan på grund av hans YouTube-kanal att han faktiskt kommer välja att byta skola. Ja, det är faktiskt så här att Ludses kusin och Ludse gjorde en video om den här personen som blir mobbad då. Och jag valde så här bara, fuck det här. Alltså, varför ska man bli mobbad för att man gör någonting kreativt med sitt liv och väljer att göra någonting nice, göra en nice YouTube-kanal? Personen heter Jonte Roselius och han har lagt ut en video och han berättar som sagt varför han inte går i skolan. Han säger i sin video att han har gått i 2 veckor hemma på grund av all den här mobbningen och på grund av att folk är fett jävla dryga mot honom på grund av hans YouTube-kanal. Jag tycker verkligen alla borde ge honom support. Jonte Roselius heter han på YouTube. Han har 2,2k subscribers. De har skrikit så här med bara yt Jonte och sånt. Det var riktigt jävla jobbigt helt enkelt. Och jag kanske inte har visat att jag tog upp mig och liknande, men alltså jag har verkligen tagit upp mig och det ser ut så har det gått av gränsen liksom. Och folk liksom håller på mer än så, de håller på att putta, de håller på att säga liksom fula saker att jag skiter på det jag gör liksom. Så glöm inte att ge en kärlek och liksom legit, kolla på alla stora YouTubers. Man måste börja någonstans. Man börjar inte med 100k direkt, man börjar inte med 50k direkt. Jag har som sagt lagt sjukt mycket energi på det här.
och se vad jag är idag. Jag har en kanal med över 52 000 prenumeranter. Och jag menar, liksom, varför ska man mobbas för att man gör någonting nice med sitt liv liksom? Jag förstår inte det, men all cred till Jonte Roselius som fortsätter med hans dröm. Big shout out till dig min broder, fortsätt med det du gör och fuck de här hatarna. Det var alla nyheter för idag. Tack så hemskt mycket för all support det senaste. Ni är underbara, glöm inte det. Är ni nya på kanalen, glöm inte att lägga en fet prenumeration, för det skulle verkligen uppskattas till 110%. Ni får helt enkelt ha en helt underbar dag. Glöm inte att gilla videon, så ses vi helt enkelt i nästa livestream eller i video. Ha det gött, hi. The weather cold, the weather so chill, chilly, willy, penguin feather road. 'Cause I'm sipping pro, yeah, that meth is pro. Promethazine, yeah, stepping stone. Oh, they acting up, get your weapons wrong. They only killing time.